Nu är vi uppe på en hög punkt här i Hua Hin. Khao Hin Lek 5. Och det är absolut lugnt. Normalt sett så skulle det krylla av turister här, men det gör det inte. De här små gynnarna, de får ju inte så mycket käk längre. Apor finns det många av. Här har vi faktiskt några turister, men det är som det mesta är här, att det är lokala turister. Många från Bangkok kommer hit nere, de har sina, kan man kalla det för, weekendbostäder och vill se lite hav. Och de här, de svälter också nu en hel del, tyvärr. Men det är fascinerande när de har stor utfodring. Och så får man se till här nu att, för att de är snabbare tjuvar än de här, det finns inte. Har du någonting på dig de är intresserade av, då snor de det. Garanterat. Jaha, det var vårt apinslag. Hej då, apan. Som jag sa då, att den här utsiktspunkten som man kan gå ner lite grann, jag ska inte göra det just nu, man går ner för att få en bättre utsikt, den ska ju normalt sett vara då full med turister och besökande. Ja, det var länge sedan någonting var fullt och utsålt i Hua Hin. Det är varmt och skönt, men det är tragiskt att se vad det har blivit av det. Och här när man tittar upp så har man plötsligt fått en ny liten kompis. Jaha, hur är det med dig? Hittat någonting att gnaga på. Maten är ju svår för dig. Nej, du ska inte åka min moppe. Nej. Han var här och skulle ta sig en liten fritur, tänkte han. Nej, nej, nej. Nej, de är hungriga. Va? De vill ha käk. Jag ska ta med mig det nästa gång. Jag åker upp hit. Apporna måste få lite mat. Här har vi väl det som... Jag ska inte säga tajnagnet på det, för det säger ingenting, men... Railway Road kan man, brukar vi normalt sett säga. Järnvägsgatan. Ja, inte Järnvägsgatan i Sundbyberg, utan i Hua Hin. Och här kan, för er som har varit här tidigare, så kan ni nu se att vi har sträckdiggen i stort sett klar för alla de här betongfundamenten. Sträckningen är alltså klar av den nya järnvägen som kommer att gå här på en speciell bana på höjden över backen. Och det här blir nog ganska bra. Det sägs att det ska bli ett höghastighetståg, men jag är inte så säker på det. Jag har också hört att det ska bli ett tåg som mer ska göra att man får en tvåspårslösning. För de har ju bara haft ett spår i 2 timmar eller mindre, 1,5 timme från Bangkok ska det ta. Och då har också medfört det som ni ser här. Att man har rivit ner alla små affärer som har varit här innan. Det är inte helt klart än, men ni ser att det ser ju inte så sett jättekul ut. Det är många som har förlorat sin lilla inkomst, utkomst. Men det är det inte så få som har gjort i Thailand nu. Det är tusentals och åter tusentals affärer, business, som har ramlat omkull i den här virusvansin mot arma människor. Ja, man kan inte vara i Hua Hin utan att man hamnar på det som vill är landmärket i stan. Deras kända tågstation som ju är gammal och omskriven, men nu faktiskt ser lite skabbigare ut än den har gjort förut. Om ni tittar bakom där så ser ni utsträckningen av det nya spåret
om det gamla också kommer att finnas kvar, det vet jag inte riktigt. Förmodligen så gör det det. Men man kasserar inte bara så lätt här. Så att här har vi vår kära tågstation Hua Hin. Som ju definitivt är ett landmärke för stan. Jag vet inte. Är det så märkvärdigt? Ja, det är känt i alla fall. Men att den är så omtalad och omskriven är kanske lite sådär lagom svårt att förstå. Men det ser väl trevligt ut. Men det börjar se lite dåligt ut med underhållet faktiskt. Och så är det nog lite överallt i de här tiderna som har varit och som är. Det här är ju fortsättningen då på Railroad. Järnvägsgatan. Och det är inte alls speciellt livligt, inte på några vägar. Det tar väldigt lång tid mellan att hitta någon som är turistlik, utan det är lokalbefolkning. Och det är klart, det är deras stad, det ska vara lokalbefolkning. Men nu är det då efter att landet så att säga ska ha öppnats. Och den där öppningen med hur mycket pappersexercis som helst för att komma in, den gör jag mig inte speciellt upphetsad över. Jag ska se om jag får med det där i ett klipp senare. Allting som krävs för att det ska komma in. Thai pass och du ska vara vaccinerad. Du ska ha en del och en del av försäkringen. Öppet för mig det är du köper en biljett. Du går till flygplatsen. Sätter ner rumpan i flygplatsen. Kliver av. Passerar pass och tull och hämtar ditt bagage. Åker dit du vill. Det är ett öppet land. Men det är inte Thailand, kära vänner. Inte alls. Utan du kan inte ens få en glas ultimatum på en restaurang. Inga barer öppna. Vi ska kika lite på det som många har som kvällsunderhållning. Att gå ut lite. Men som sagt, tågstationen i Hua Hin. Jag har tagit oss ner på stan lite grann. Där ni som har varit i Hua Hin säkert kommer att känna igen omgivningen. Och ni som inte har varit, ja, kommer ni hit någon gång så är det säkerligen här ni hamnar. Jag börjar med den här skylten på Thai Boxing Garden. Därför att jag gillar verkligen att gå på de här Thai boxningsmatcherna. Ibland är det precis så där och lite mer kom. Men det är i alla fall någorlunda äkta. Och ibland är det faktiskt riktigt äkta. Och kul att se. Men så det går inte för det är stängt. Och apropå stängt så vet jag vilken business man skulle ha här. Man skulle sälja skyltar som det står till salu och for rent. Då skulle man nog ha tjänat den hacken. Så att det här är då vad vi brukar kalla för Police Street. Den har ett annat thai-namn såklart, men det är enklast för här ligger polisstationen. Och ja, där ligger Father Ted's. Egentligen ett trevligt ställe, men de får aldrig till det med käket. De har ju bra öl. Men det får inte serveras till maten nu. Så ha det så kul på semestern i Hua Hin. Det här är ju alltså en sån här riktig Irish pub och restaurant. Och det är trevligt. Det är en snygg ställe. Men gå ut och käka någon... Om du ska äta med ett glas vatten. Ja, vissa passar det. Jag tycker väl inte att det är så kul. Vänder vi oss om så ser vi City Beach Hotel. Kanske inte syns det där alldeles tydligt nu på filmen här. Men filmen, videon såklart. Inte video heller, det är bara digitalt. Ja, ni vet det där. Det är filma. City Beach är ett sånt här pang som brukar vara populärt att bo på. Priserna är låga och det är tämligen skabbigt, säger alla som har varit. Jag har varit in där i ett rum och det var ingenting som gav någon lockelse. Så att, ska ni bo på City Beach så
kanske den här reseledaren skulle säga att det finns så många andra som är bättre. Och nu är det ju verkligen rock bottom prices. Kikar vi ner här så har vi... De har mopeder, skotrar att hyra. Hur många som helst, för det är ingen som hyr. Och den här gatan är ju en... Vi ska ta och knalla ner den här sen. Den här gatan är ju någon som alla går på till slut. Här finns det främst en hel gäng restauranger. Många av dem har bombat. Den här Le Bar här är ett populärt hak för att ta ett glas vin. Men här är som sagt stängt. La Vella, en italiensk restaurang som var bra. Men nu så säger samstämmiga vänner att den har sjunkit rätt genom isen. De har öppet en stund på kvällarna, men inte alla dagar i veckan. Men som sagt, var kvaliteten är inte bra. Och jag kan säga som lite grann av en konnässör så jag kanske tycker att det finns färre än 10 bra restauranger i hela Wuhan. Det finns en massa thai-restauranger för alla er som gillar det. Det kan äta billigt som tusan, men vill man ibland gå ut och ha en riktigt god pizza eller köttbit, då är det väldigt, väldigt få som finns kvar. Jag ska faktiskt ta och visa dem för er här lite senare. Nu har vi bara hamnat inne i en liten optikaffär. Jag beundrar dem att de kan ha öppet och kan betala hyra och elektricitet och allting där, för att man går förbi här och det är inte en människa. Det är helt dött. Say hello to Sweden. Hello. Och de är väl gott humör ändå på något märkligt sätt. Jag vet inte hur de bär sig åt, men det här är väl sorterat. Det finns allting. Du skulle ha hjälpt med linserna och med alla andra glasögon, så det är inget problem. Och givetvis kostar det faktiskt mindre än hemma i Sverige. Även om mycket i Thailand har blivit dyrt. Väldigt dyrt på vissa saker. En grej som faktiskt har full rulle i stan när alla andra svettas och inte har några kunder, det är de här Grab och Foodpanda. Det vill säga att folk orkar inte släpa sig ut från sina bostäder, utan de beställer käk som de här kör hem. Och är de i närheten så får man ha ögon åt alla håll, för de kör som galningar. Okej, de kör hela dagarna och ska prestera så mycket som möjligt, men det har hänt läskiga olyckor med de här inblandade faktiskt. Och nu är det någon som ska in och hämta käk här på den gamla kända. Och jag är väl inte världens största fan av sånt här käk, men nu ska det faktiskt få bli en burgare. Japp. Ja, då är vi inne på Big Mac-an här. Och det här händer inte så ofta. One set Big Mac menu, okej? Okay? Yeah. Ja. Vill du äta pizza? Ja, okej. Coke, please. Ska vi äta här? Eat here. Det är inte så stor skillnad, eller hur? Nej, har du räknat? Jag har lite färgat. Okej. Det är en 90-lapp, ja. 50-lapp kanske. Thailand är öppet. Det är eftermiddag. Det är en av de mest populära beach resorts du kan hitta i världen, vill jag påstå. Definitivt en av topp 3 i Thailand. Ett sånt här ställe brukar vara hustle and bustle, eller hur? Här har de sin kaffehörna. Stängt. Inga människor vid borden. Det är bara öde, öde, öde. Tvärs över gatan så låg här Burger King också. Men de har slagit igen. De gav upp. Jag tycker egentligen bättre om Burger King än den här gubben. Men de har gett sig. Och hur många burgare ska man sälja här för att man ska få ihop till hyra och allt annat. Det andra, elektricitet, rubbet. Det är mycket märkligt.
Men det är också så otroligt mycket som har gått omkull. Förvar åt folk. Som har slagit sönder ett helt lands industri. Och som jag sa. Skyltar med space for rent eller rent eller for sale. De skulle man nog kanske ha satsat på att göra en business av det. För de är sålda i massor. Det här är ett stort område här. Mitt i stan. Det har legat en restaurang på övervåningen här. Topplägris restaurang. Och här nere har det varit annan verksamhet. Borta sedan länge. Mitt emot här så är ett hotell. Mindre sådant. Men otrolig plats, läge, mitt i smeten. En bil på parkeringen. Thailand är öppet, det är ohejde. Ja, så här ser det ut. Det blir ingen stor skillnad. En mackan kan du käka vad du vill i världen. Det är samma skit, ja. Nej, det här ska man hålla på en väldigt låg nivå. Men äter jag en eller två sådana här om året så må det väl ha hänt. Och idag var jag lite extra hungrig faktiskt. Så vi ska se. Den kommer nog när jag ska nu veta.